Nej, men alltså jag gillar inte honom. Alltså, jag säger inte att han är en dålig författare, men jag gillar inte heller Gabriel García Márquez. Jag gillar inte Salman Rushdie. Och jag ogillar liksom den här... Alltså just också att de är så tjocka. Tack. Både han och Rushdie. Du menar mångordiga eller? Nej, tjocka. Du menar fysiskt? Ja. Uh-huh. Det har att göra med deras mångordighet och... Att de är slappa menar du? De är slappa och sladdriga och har liksom ingen stramhet. Det är liksom... Ja, det är inte min grej va? Mm.